här föreningen som... Nu är ju valet snart här och ni måste, om ni kommer in så blir ni tvungna att välja partier att samarbeta med. Och ni har ju inte kunnat lämna besked i den frågan. Kan du säga något mer om det nu? Du menar om vi ska samarbeta med någon? Det är ju så här, vi vet ju inte vilka grupper som kommer att bildas. Och i och med att det är många EU-kritiska partier nu som är aktuella så vet vi ju inte vilka partier, vilka grupper som kommer bildas. Så att vi kan ju inte bestämma vilken grupp vi ska sitta med i när vi inte vet hur det ser ut. Vi måste ju se vilka grupper som kommer formas och sen ta ställning ut efter det. Hade det inte varit bra för era väljare att åtminstone få ett hum vilka ni tänker samarbeta med? Ja, jag kan ju avslöja då att Dansk Folkeparti jobbar vi gärna med. Men de har ju sagt att de inte vill jobba med er om ni tänker jobba med Front National bland annat och några andra partier. Vem har de sagt det till? De har ju sagt det bland annat till politiken, de har sagt det till oss på Aftonbladet. Ja, jag har inte hört det ifrån dem i alla fall.